Står det räck eller någonting? Nej, men det gör det ju inte. Säker på att det är skärmen som lagt av, inte? Den kan ha fått ett härre fall. När då? När den datt. Den kan ha något. Jag har ju inget bevis på att den faktiskt filmar nu. Nej. Man har på räck där. Ja. Ja, men, skärmen, ja. Men, nej, men alltså, jo, men jag menar den här lampan som blinkar. Nej, det lyser ju på skärmen. Jo, jo, men alltså den... Fan, nej, men ge hit. Ja, men inte något annat än på displayet. Ready? Sweet, okay. Stepping into final mist shot, take two. All right, and open door. You know what actually happened, you know, the truth of the matter was. Mm-hmm. I'd been out to a function. Oh, yeah. Friday night, and I got home and I really overindulged because of the judge down the street. Right, so let's very dark, and there was this strange humming sound, like something from another world. And when the light came back, this weird plant was just sitting there. Just, you know, stuck in, among the zinnias. I could have sworn it hadn't been there before, but the old Chinese man sold it to me anyways, for $1.95. Tänkte att det var läge att visa den nya lägenheten vi flyttat in till nu i Fremantle. Man kommer in här då. Kommer man in i hallen. Och här har vi kök och vardagsrum. Så en snabb slide förbi köket. Precis i köket har jag en skafferi. Och gamla väskor. Längre ut här är vi. Den här spegeln kom med. I dealen när vi fick flytta in. Det var helt tomt här, förutom den spegeln där. Så allting ni ser här har vi inte köpt det
egentligen allt, det, alltså i princip allt här är gratis, har vi fixat gratis. Vi har lånat bordet, vi har, de stolarna har vi förstås köpt. Men det är de enda, sen allting annat är antingen saker vi hade från innan eller saker vi hittat. Allt det här, hela den hyllan är från tippen, stubben, den lådan där. I regel allting, de här fåtöljerna, soffan, hela den här, hela den grejen. Hur vi kom undan lindrigt, inflytt den här gången. Här har vi toalett. En liten toalett under trappan. Den här lägenheten är hela huset i en gammal brandstation som man har gjort om till lägenheter. Så där, därav den öppna planlösningen och alla dessa många rör. Så här är ute då. Här ser man ju för fan. När man går upp. Satt upp lite bilder. Där är trappan upp. Så. Man kommer hit så är det badrum. Så och toalett nummer två. Det är väldigt öppen planlösning som sagt. Det är liksom ett fönster ut här till ner dit där vi just var. Så det är väldigt luftig och ljudlig lägenhet. Allas vår Hillevi. Som Karina fick när hon fyllde år i present av mig. Och så... Ja, så ska vi vidare. Nu är vi liksom halvvägs... Halvvägs genom... Halvvägs upp. Så här är då fönstret ut där vi nyss var. Där kom man in. Och där är köket. Så trappan fortsättningsvis upp här då. Så kommer vi först rakt fram, så går man in i mitt och Karinas rum. Skrivbord, och där är vår säng. Sover. Han är med. Vi vill se om ni kan se, här är så. Man ser ut i havet faktiskt. Här som ni ser vattnet. Väldigt fint, väldigt luftig och frisk lägenhet. Så här har vi då skärmat av. Liksom för det, som sagt, det finns inga väggar här. Så för att få lite privacy så har vi hängt tyg. Men här tittar man ner så har vi, då är vi här liksom. Så det är så det fungerar, det är ett hål upp. Här äter vi frukost om dagarna. Om månaderna. Och så ska vi vidare. Runt här, här då kom vi upp. Här är Karls rum. Eller sektion. Karl är smart, han har dragit ner för solen. Det blir fruktansvärt varmt i den här lägenheten kan jag säga. Så blir det väldigt kallt också. Det är essential att blocka för solen när man går hemifrån, annars kommer man hem. Och det är fruktansvärt varmt. Ja, och då ska vi se sist här då. Så har vi... Kristines rum. Sån. Här sover hon. Och här har hon då balkongen. Nej men hej! Hej! Sitter ni här? Här är Kristine för er som inte har sett henne förut. Norsk jente. Där är Karina. Barndomsvän. Lilla A. Kaffe och kaka. Se fan, hur ser man? Jag vill ha mer kaka. Vill du be Karina om att flytta? Ja, hon sitter väldigt långt ut. Hon, och lägg av, Karina. Har du sett det på henne? Varför? Du ska lägga av. Karina där, vi blir nervösa av dem och går väck. Hon vill alltid sitta där. Det här är inte farligt, det är helt omöjligt att hela kroppen min ramlar upp. Det är det inte alls, all din tyngd ligger ju i överkroppen, fattar du inte det? Det är som en kamera på en tripod. Jag har tyngd här då. Nej, det har du inte. Du är lena med framöver. Karina, sluta Karina. Du tror du har kamera på skulden när du går på gata, plötsligt så detta ner. För någon borta där eller ett eller annat. Hä? Fy fan, jag hatar dem på sig. Karina, nu lägger du av.
Nej, jag vill sluta. Jag orkar inte. Folk är jätteduktiga på att köra bilarna tills de kraschar. Nej, jag du är jätteduktig på att sitta där, men du vad fan du... Exakt, men slutar du vara duktig på att sitta? Jo. Du kan du faktiskt känna. Du kan nysa, du kan vad fan som helst. Hosta till, sätta något i halsen. Hur många gånger har du hållit på att missa kameran i backen? Hur många gånger har du mist kameran i backen? Du får... En gång. Ja, det var ett avsnitt bara. Ja, nu måste jag göra det. Du bara hackat som en kock. Och så bara... Tänk, och så bara... Så, okej, nu. Så nu. Det här blev bara gris. Det här var så bra. Så. Jag tar sina kameror, ta en vits. Åh, oh, en vits. Kör en vits. Ja. Eller, jag vet inte vad en vits är, det är egentligen mer sånt att det ska... Ja, berätta nu. Hur var det? Vad är det som var så bra med... Okej. Vet du vad som var bra med somaliska damer? Nej. De sväljer. Skedde? Nej, jag förstår inte. Det är så tynna, de sulter, så de svallar. Och så får man blowjob. Nej fan, jag glömde att se vad du var så bra på blowjob av somaliska damer då. Ja, jag har. Det var extremt dåligt att jag tar den på kaffet. Du monde, ont peur de tout. C'est qu'ils confondent les chiens et les loups. Ils font des pièges où ils tomberont un jour. Ils se protègent de tout, même de l'amour. Loup fait l'amour, qui la vie jour après jour. Et après lui, à quoi ça sert d'être sur la terre si c'est pour faire au village? C'est que le temps, c'est comme le vent. Den är tillräckligt ren. Men det är läskigt, men vågar inte tänka. Jag vet inte, det kommer ju vara som porslin. Känns det som. Alltså, om jag liksom crackar den så, det är inte så att jag kan... Det är inte lika flex. Nu ska jag kläcka ägget. Shit! Men någon får hålla i här då. Do it, man. Come on, do it. Okay. Bara så att... Det känns som att allt kommer rinna in på sidan. Vi kan... Nej, vänta, vi må ha olja eller smör nu. Vi tar olja, eller så kan det bränna sig. Ta olje. Olje. Olg. Virgin. Extra virgin. Ska jag ta lite det känns först? Som att jag måste... Så att det kommer du få utanför. Ja. Jag vet. Du får hålla i där. Det är så hårt alltså. Vänta, okej, men så här. Men visst du som man då det här då? Båda hammaren. Båda hammaren. Nej, det är mest pingla. Så här. Åh. Du. Men då kommer den ju bara... Men kan du bara göra sån här då? Ja, men vi må falla haka. Nej, men...
Den vågar jag inte. Kan jag pröva? Ja, bara hugg då. Okay. Vilken träff han då? Du kommer att skli. Oj. Så sten. Ah. Där. Kolla här. Okej, okay, brukte jag hacka på panna. Ja, men... Oj, sa han. Nu spiser vi strutsägg snart. Ja, ja. Wow. Hallå. Hvor er plommen i egget? Så jævla svært det. Vi lager omelett til hele huset. Altså det er en krets til strutten som klarer å hakke seg ut av egget der, altså. Ja, fy faen. Fattet det speilegget. Det er sånn liksom ballongkonsistens. Och tänk, det är det här som är liksom lite torrt på ägget. Den där hinnan, den är som plast. Usch. Like hit it against the wall. It's gonna be so much pressure. Then it starts popping okay. Itself out. Oh. You're gonna cross it. Make sure that it's doing that. Oh, you can pull it out. It's coming out. It's coming out. It's coming out. Oh, no. Beheaded. It was like it tore its head off. So that's how you open wine in Brighton. Yeah. Yeah, I'm amazed by this trick. I really am. Oh, yeah. It's not this one.